Varmt välkomna till topp 3-programmet där vi tar fram fotbollens spetsigaste topplistor. Deltagarna de har 30 sekunder på sig att motivera sina beslut. De ska dela ut 2, 5 och 10 poäng. Och idag handlar det om bästa laget om 5 år. För att krydda till det här lite så har vi faktiskt tagit hjälp av en bekant till Dobb som brukar synas eller höras i vår Premier League-podd Big Six, Julian, som har simulerat i Football Manager vad som kommer ske, eller saker som, ja, helt enkelt vad spelet anser vem som kommer dominera de här kommande 5 åren. Så innan vi ska höra er, Fabian och Sean, ska vi ta och titta till vilka som helt enkelt kommer dominera fotbollen de kommande åren enligt Football Manager. Här har vi då, året är 2024 och Portugal vinner EM-guld. Ja, det är inte orimligt enligt mig. Nej, vi tar oss vidare till 2026. Brasilien. Äntligen lyfter de VM-bucklan igen efter en lång, lång väntan. 2002 senast, va? Ja, precis. Mm. Vad händer mer? 2029, då är vi 5 år fram i tiden där ni har landat era listor. Vi har Champions League-mästarna och de heter Real Madrid. Runner-up, andra plats alltså, Arsenal. Mm. Och Premier League domineras av Chelsea. Det får väl säkert ganska många att jubla, för dagens Chelsea är ju jävligt deppigt, får vi lov att säga. Och så tror jag vi har en Barca-dominans i Spanien. Ja, det stämmer. Barca har gått om Real Madrid. Nej, men sluta. Och Sean... Nej, men det är oseriöst. Det här är anledningen till varför jag inte spelar Football Manager. Ja, det gör inte. Ja, men vad utgår om det där? Men då har de ju sålt ut alla kontorstolar och så här och dragit ner skulderna. Så det går fort, vet du. Ja, det går fort. Ja. Men om vi tar oss till era tankar då. Ja. För, å andra sidan, om du sitter här och tycker att det är därför jag inte spelar Football Manager, då kan det folk som sitter hemma och kommer att tänka att det är därför jag inte lyssnar på Sean. Ja, när vi kommer till din lista. Så är det. Men det är ju alltså 2, 5 och 10 poäng som ska delas ut. Det bästa laget om 5 år. Snabbt bara. Hur har ni gått i vägen när ni har tänkt på det här? Har du tänkt på liksom, truppen de har idag, en ung trupp, en ny tränare som är på väg in? Nej. Eller tänker du bara på storlag och storhetstid eller att fotbollen går i cykler? Ja, nej, inget så här trupp idag. Inget så här, en ung trupp idag om 5 år. Men vadå, saker och ting händer. Spelare flyttar, de byter klubbar ganska ofta, eller hur? Jo, men det är klart att en trupp idag, om du kollar om det finns ett någorlunda systematiskt truppbygge, så kommer ju många vara kvar. Jo, men jag har tänkt mer Saudis intåg. Al-Nasser. Ska alltså, de in här? Al-Nasser på den här ska Al-Ettifak in här? Det är mer där. Det är de tankarna jag brottas med. Så du har inga tankar på truppbygge, liksom historik eller så här? Det är klart jag har. Men du sa truppbygge, ju precis truppbygge så här. Det är inte så att jag tror att Brighton, bara för de har den bästa liksom, scouting-organisationen i Europa. Men utan jag tycker mer vad jag tror kommer hända. Mm. Och där anser jag att Saudi har en central del i kommande åren. En process när det är Saudi ändå. En process. Vi drar igång då. Ni har ju som sagt 30 sekunder på er då. Det är 2, 5 och 10 poäng som ska delas ut. Och jag tänker att du får börja idag, Sean. Ja. 2 poäng. Bästa laget om 5 år. Varsågod. Och då har jag Liverpool här. Jag tycker att man såg det rätt tydligt med ligacupfinalen som var i helgen. Och det här är ju 2029, så vi behöver inte prata om en ligacupfinal. Jo, för att vi snackar många unga spelare som är där. Bevisar att de kan. Och jag tycker att, särskilt med Klopp, att han har byggt någonting som jag tror kommer hålla över tid. Jag tycker att Liverpool är en dominant klubb i England tillsammans med City. Så att jag har dem på min lista helt enkelt. Men du började redan bråka in under Sjöns. Han är inne och tafsar på min tid. Det blir en liten varning. Ja. Men nu, berätta då, vad tänker du? Basera en match att det är några inhoppare som får 30 minuter mot Det är lite svårt. Du måste ju tänka bredare här, tänker jag. Ja, nej, för du är jättebred med ditt Saudi-tåg. Det är väl ganska brett just nu ändå. Det är väl typ den största. Ja, men det är ju som att säga att Kina med det de höll på med för några år. Ja, men det är ju 10 år sedan och det är en helt... Slog det? Nej. Men varför skulle du slå i Saudi? Ja. Vänta bara. Ja, vänta bara. Det är 2 saker. 1, han har tafsat för mycket på min tid. Ja. Gud hårt. Mm. Och sen så 2, jag säger bara att det finns en ung
liksom akademi, det finns akademispelare, det finns ett ungt Liverpool som kommer att växa med tiden som finns i dagsläget. Mm. Det är ju svårt att ta på 30 sekunder som blir typ 20 eftersom att du tar bort 10 sekunder varje gång. Ja, men du motiverar det väl, ja. Det tycker jag ändå. Ja. Mm. Men du oroar dig inte över någonting på sätt med klubbens framtid när Klopp försvinner? Och... Nej, alltså jag ser det på två sätt när en tränare... Absolut, det finns ju mycket att förlora när en sån stor tränare liksom, gestalt försvinner. Men jag hävdar ju också på att han har byggt upp någonting väldigt fint som man kan ta vid och vidare på. Liksom. Det är lite... De Serbi som får väldigt mycket kritik, eller positiv kritik till det han håller på med i Brighton. Jag hävdar ju på att det är Potter som la grunden till det, och så vidare. Så att, ja. Mm. Vi tar oss vidare till din två poängar då, Fabbe. Ja, men då har jag valt Manchester City, som är det bästa presterande laget, eller klubben, de senaste åren. Och jag tror att de kommer fortsätta vara det, oavsett om Guardiola är där eller inte. Jag tror inte att han kommer vara där om 5 år, men de har ju byggt någonting väldigt starkt. De har ju City Group. Tyvärr, man kan säga vad man vill om det, men växer sig bara starkare och starkare. Det är nya klubbar varenda dag, känns det som. Men City har satt sig på en position som kommer hålla länge i världstoppen. Ja, Sean, du reagerar här med en gif på Pep. Vad menar du med det? Nej, men det var bara, jag märkte ett visst segment av det han sa. Det var så att de bara varit... bäst senaste åren. Bäst i England. De har vunnit en Champions League. Det är inte så att jo, men det är också... Nej, men okej. Men... Problemet är att världen centreras av Premier League. Nej, det gör inte det. Absolut inte. Det gör inte det. De har varit absolut superdominanta i England. Absolut. Wow. Men de har vunnit en Champions League. Ja, men absolut. Och det kan man ju... Men då kan du inte emot. Sitta och säga att de var bäst i världen senaste åren. Sen hävdar jag att det är så här... Tar det till semifinal, till exempel... Då är det mycket, därefter är det mycket tillfälligheter som avgör om du går hela vägen. Men jag tycker över tid så, de senaste 3-4 åren så har de varit det bästa fotbollslaget. Ja, de var bäst ett år, det var förra året. Ja. Vi tar oss i din 5 poäng då, Sean. Ja. Apropå. Varsågod. Och jag har ju Manchester City. Men jag kommer inte sitta här och säga att de har varit bäst senaste åren. Utan jag är faktiskt inne på Fabbes spår. Vad de håller på med i City Group tycker jag är... Det säger vad man vill, det är ju skittråkigt, men de håller på att bygga ett imperium som jag tror kommer hålla sig fast över lång tid. Jag tror på det projektet, eller vad man ska kalla det, jag tycker att det finns en jävla bredd i det, och det gör att de kommer vara långsiktiga i det också. Ja. Punkt. Nej, jag håller med. Det känns svårt kanske här nu och då exakt, det är ju så faktiskt. Nej, det enda jag märkte med hans resonemang var ju att de har varit bäst i världen de senaste åren, och det hävdar ju inte. Men alltså, de jag tror att de kommer vara en stor makt. Hur ser du på den här Champions League problematiken som kan vara den, om exempel Girona som då ägs av City Group, som är de toppar ju inte La Liga längre, men det sägs att det finns en regel att om du äger en klubb får du inte ha två klubbar i Champions League samtidigt. Med tanke på vart fotbollen är på väg, så kommer det bli svårare och svårare att liksom fortsätta att implementera den regeln. Ja, vi tar oss till Fabbes 5 poängar. Mm. Hoppas det ger lite reaktioner. Ett annat engelskt lag, det är Newcastle United. Nej. De är tålmodiga nu, saudierna, men snart kommer de trycka på. Och det kan gå fort då, och det kan gå väldigt fort. Och jag tror England kommer dominera fotbollen mer och mer. Det ser vi redan nu. Det är där mest pengar finns, och Newcastle kommer vara en ledande klubb där. Men vadå, det har väl historien berättat för oss. Kolla Chelsea, hur fort gick inte det när Abramovich kom in? Nej, men sluta. I år var bara en liten bump, eller? Ja, men vänta, jag tror snart kommer de trycka på gasen här. Mitt under pågående vårsäsong, alltså vårsport. Nej, men du trycker på gasen. 5 år. Jo, men är det inte problemet att de har blivit rika för sent? För nu finns ju alla reglementen och regelverk som gör att man inte kan pumpa in mycket pengar som helst. När Abramovich kom, när City Group kom, när PSG blev köpta, då kunde de göra vad de ville. Ja, så kan det vara. Sen kan ju saker förändras, såklart. Mm. Ja, vi får se. Nej, men så du menar att de kommer vara... Alltså, du väljer alltså... Nu har du ett lag kvar, men du väljer bort... Nu kommer du säkert ha, jag vet inte vilket lag du sa som sista, men det finns lag som Real Madrid, Bayern München, Barcelona. Du väljer bort alla de här för att Newcastle ska vara där. Ja, men du tyckte ju min förra lista när vi rankade tränare var tråkig. Nu tänker jag bara att
lite uppfriskande att välja ett annat lag än de mest förutsägbara. Men då kan ju jag ta Girona på den här listan. Ja, men gör det då. Ja, men det är ju, ja, men jag tror absolut att Newcastle kan bli en... En storman. Ja, det tror jag. Nej, men Fabbe... Men det är fem ju... år! Det är, fan, det är ju så jävla... Hur spekulativt är inte det här? Jo, men du kan ju inte bara kasta ur dig med någonting och sen säga, ja, men pengar finns. Ja, men nu gjorde jag det. Men det blir oseriös lista, alltså. Ja, men okej. Okay, då ska jag ha en tråkig lista då, så är den tråkig istället. Vi tar oss i 10 poäng. Innan vi går vidare så måste jag bara stanna till lite grann här. För det är så att Expect, de har alltså kommit över en signerad Haaland-tröja. Och den här kan man vinna. Man ska gå in på nya Expect på Instagram. Man ska följa kontot och man ska tagga två vänner. Då har man alltså chansen att vinna en signerad Haaland-tröja. En fantastisk möjlighet. Världens kanske just nu hetaste och främsta anfallare. Så missa inte den här chansen. Varsågod, Sean. Ja, det här svaret är så enkelt. För att nu drar jag med historien i det här. Real Madrid, de gör allt rätt. I princip hela tiden. Och det, kollar du, han vill inte ta lagtrupp, så här, truppbygge. Men de har ett truppbygge där spelarna inte ens är i sin prime. Och ja, men ge dem 5 år. Då kommer de accelerera ännu mer. Så att jag tror inte det finns så mycket som kan stoppa dem. Mer än att de faktiskt inte har en ordentlig nia. Men Mbappé kommer väl in och lite annat. Men det finns... Då är de är störst plus. Och de är bäst. Är han bäst fortfarande då? Ja. Ja. Ja, spännande. Mm. Mm. Spännande. Vill du ta det direkt i din? Ja, är du spänd på det här, Sean? Ja, alltså det här... Vill du lägga en gissning vad du tror Fabbe har? Nej, men om man ska gå efter... Han kommer väl lägga Djurgården där eller någonting. Alltså, det är väl det som är så sjukt med honom. Alltså, ena sekunden ska han vara hipster, andra sekunden ska han vara PK. Liksom, ja, men så här är det. Och sen, det här blir jätteintressant. Ja, men Djurgården, du hade inte förvånat mig. Jag hade kunnat köpa det för att Samuel Lidsholm där, men vad ska du ta? Jag har ju valt all etterfack. Jag har faktiskt valt Real Madrid också. Och det är precis som Sean säger. Historien har berättat för oss att de alltid kommer vara en konstant där uppe. Oavsett hur mycket pengar som pumpas in i England till exempel, så är Real Madrid klubben man vill spela i under när man pikar som fotbollsspelare. Och Real Madrid kommer fortsatt vara en konstant i världstoppen, eller Europatoppen. Med några sekunder kvar till och med. Men det är väl... Ja, det, nej, men här det är det här är man, svaret. Jo, men här tråkigt är vi eniga. Att ni har valt samma, men det är... Jo, men här är vi eniga. Jag tror att konsumerar man mycket fotboll och gjort över tid, så vet man vad Real Madrid står för. Mm. Och det handlar inte om supporterskap, utan det är bara så. Och om man vill komma in på ekonomiska aspekter, Florentino Pérez är typ en av fotbollshistoriens bästa businessman i gamet. Mm. Så han kommer ju hitta, han hittar alltid vägar. Så att de kommer alltid kunna matcha oljepengar. Där har vi det. Real Madrid är världens bästa lag om 5 år. I alla fall om man frågar Sean och Fabbe. Ni får gärna kommentera vad ni tycker och tänker. Och vi är tillbaka med nya listor framöver.